vi inte kommer mål och det har vi kunnat lösa från någon. Så nu man säger har vi finns en notch frost från så till klockan 11 att finna det om det är några Anna som jag kan röjna. Det har som möjligen inte kommer mål. Och här har vi så sagt vi igen att det ska komma att klockan 11 och gå från om till möjliga som är 24. Nej, jag är inte snacka än. För först och främst snackar vi flotchen kommer om det är uppbackning och flotchen att göra när det är konstellation än det som nu vill jag borna och så vidare arbete och i härdiga fyra. Då så ska gå veckorna. Så måste jag checka det lite. Vad är det själv gå till? Nu spår det två spårningar men vad är hot till Hortie? Ja, hot till alltså nu har vi arbetat 100% vi hela lossna och tyvärr måste jag bara säga nu att hon inte kommer normal. Så till för det som jag koncentrerar mig om så är man liksom först och främst då så har vi flashing och backland och kvart vi nu skulle ta upp det. Vad är så blåser nu? Nej, det är färdig inte något konkret kvart gång 4 i sammanhanget men det är ingenjören till att tid vidare något att milen att TV måste byta som just är av berättande så 2 dagarna. Så det är innanför måste byta som det är strand. Men som sagt, alltså jag vill inte formen nu och sagt det att det är bara inte mål och nu är det finns ju först till klockan 11 att få veta om det är något annat som kan göras. Då heter inte bara mål. Så det är stormen som vi vill lösa nu må jag lyckas som snacka vi flashing chamar och finna ut vad göras ska. Du så med runt att få lacka det samma där. Ja, så det alltså jag kan säga det att är man går ju finna det och klockan 11 om eller det är vi tar det först till nu klockan 12:30 och det är först när det håller om tid och det är bara inte mål. Och nu har jag funnit först om att finna det om kan man säga om det är då möjligheter och är möjligheter och sen måste jag finna det om det är det innanför den nästa timme. Men här du så kan man säga brukt och något höj till det här vi vet att lökten ska komma samman i morgon klockan 12. Jo, ingen egen till men hevin alltså vi samlades ju en vecka allt är gott och vi visste ju att det måste ju vara det kunde bli en knotor och där det blev väldigt fel kan man säga och då vill du inte för ut och underskriva samkomstkällor så vi är för en tema komma plats. Och nu kan man så kanske se att det är bättre till nu så det utlatta strandar är vi måste ju på innan och då måste vi bara hitta nu och göra kvart vad göras kan och stäffast att ja, vi där blir förlänga till detta. Jag hoppas mer att högst prioriteringen må vara att finna det och kanske vara lockningsform över det här samtagre. Annars kan det ju hända att du missar lockningsformen och en kabal om att köpa landslag. Ja, men det har vi sett, alltså det är nog så att hvis jag inte möjligt i skipar och Aren lägger det in så är det ju tann vanten till stegar att det blir flyt uppskott laxforman och här är det så tann laxforman som för flest äkor som är valt till laxform.